Hallo, der Schutte Blobel, Champagne-Artist, Samasme. Nova Banan. Nova Banan, that's right. Kommer bli nummer ett toppfotograf i Stockholm, i Sverige, i världen. Om hon har lyssnat på allting pappa Bingo gör, lyssna på allt vad Champagne gör också. Ja. Så säger vi rumpa på ett, två, tre. Ett, två, tre. Rumpa! Peace out.